Och vi håller såklart, i alla fall jag, en extra tumme för ditt kära Liverpool här framöver. Gör vi verkligen inte. Ja, det är bra. Varför gör du det? Ja. En i studion måste du göra, tänker jag. Då säger vi varmt välkomna till Betssons Highscore. Det är dags att sätta tänderna i omgång 11. Och det är ju inte vilken omgång som helst. Det har ju nämligen hänt grejer borta på de brittiska öarna. I början av veckan så skedde ju en tränarrokad i Tottenham Hotspurs. Nuno Espirito Santo fick lämna efter bara 4 månader vid rodret. Och in kommer ju stjärntränaren Antonio Conte. Återkomsten i Premier League sker på söndag borta på Goodison Park mot Everton. Men helgens stora omgång, eller stora match rättare sagt, är ju givetvis Manchester Derbyt som har avspark kring lunch på lördag. Och vad passar då inte bättre än att bjuda in expertis från de två klubbarna? Vi säger därför varmt välkomna då till Premier League-poddens välbekanta röster, Dennis Kjellin och Fabian Jalkemo. Tack så mycket. Stort tack. Måste börja med att säga väldigt imponerad över uttalet på Nuno. Som jag brukar köra Nuno så att jag slipper köra hela uttalet. Men 5 plus. Jag ger mig inte på det igen, men det känns okej. Okay. Ja, det är bra. Ja. Hur är det med derbynerverna då? Sådär skulle jag säga. Jag tycker att det är ganska ovisst derby ändå. Även om många United-fans kanske lite pessimistiska efter matchen hemma mot Liverpool. Så ja, men lite nerver faktiskt. Mm. Vi ska ju givetvis prata mer om matchen lite senare. Men först så vill vi ju såklart propsa lite på resultattipset.se som vi gör detta program i samarbete med. Och för er som inte har koll på det, logga in på resultattipset.se, registrera ett konto och tävlingen går ju ut på att tippa omgången i Premier League. Alla 10 matcher och sen så kan ni skapa en liga, gå med i en liga och så får ni poäng efter hur ni presterar. En alldeles utmärkt krydda till ert Premier League-intresse. Och jag har ju som vanligt bett panelen att ta ut varsin trippel med de matcher där man känner att man är mest säker på resultaten. Och vi kan väl börja med din, Dennis. Och jag kan väl inte påstå att du har stuckit ut hakan allt för mycket när vi tar oss till Stamford Bridge och Chelsea Burnley. Nej, med tidigare tränare så har man haft lite problem med Burnley faktiskt hemma. Det finns några matcher där man släppt in 2 kassar och man fått 2-2, kanske till och med förlorat 3-2, jag minns inte. Men nu under ledarskapet som är nu, de har släppt in 3 mål tror jag på 10 matcher, 7 nollor. Och att Burnley ska komma dit och förändra det, det har jag svårt att tro. Nej, och jag tror att det är ganska många som kommer ha just en nolla i Burnleys målkolumn. Om du skulle ge oss ett odds, Fabian, på att Burnley gör ett mål, hur högt skulle det vara? Jag vet ju faktiskt att oddset ligger på typ 1,87 på att Chelsea vinner och håller nollan. Mm. Vilket jag själv tycker är väldigt spelvärt. Mm. Så men att Burnley gör mål 2,80, runt 3 gånger pengarna. Mm. Sen känns det nästan ännu mer faktiskt. Mm. Chelsea är superstora favoriter och har, som du, vi var inne på det lite här innan, har inte kommit igång de offensiva pjäserna som du nämnde det. Samtidigt har man 10-0 de 2 sista matcherna så ser otroligt bra ut för Chelsea. Oroväckande bra ut. Ja, det är så sjukt irriterande som City-supporter. Och liksom, man hade en förhoppning om att det skulle funka mellan Lukaku och Werner på topp, vilket inte gör. Men ändå, som du säger, så öser de in mål och de håller alltid rent. Och till slut, med den tryggheten de har i försvaret, så löser de ju varje match till slut ändå. Mm. Så det är, ja, man får väl hoppas på något sätt att den här stabila muren där bak alltså, på något sätt får problem. Men just nu är det lite deppigt faktiskt. Ja, vi får se om Chris Wood och gubbarna kan rämma den där muren. Den andra matchen du har tagit ut här, den är lite mer oviss. Vi har ju Wolves mot Crystal Palace. Exakt. Och där har du tippat ett kryss. Och det kanske inte är så konstigt med tanke på att Crystal Palace har hela 6 kryss hittills den här säsongen. Ett Crystal Palace som presterar väldigt bra. Började kanske sin run med mycket kryss där mot West Ham. Jag tror att det kan ha varit borta. Spelade 2-2 där och såg tunga och starka ut. Och från det tycker jag alltså byggt på det här väldigt bra. Svårspelat. Wolves också i bra form. Så jag tror att båda kan gå in med en del respekt för varandra här och kanske vara ganska nöjda med ett kryss. Mm. Så om det landar i där i ett kryssresultat in i 60-70 så tror jag då att det kan
förbli så. Vad ser du för matchbild om vi pratar Crystal Palace? Har gjort sina bästa insatser mot topplagen egentligen. Mm. När man har fått parkera bussen, man har fått ställa om på Wilfried Zaha, man har Conor Gallagher som har gjort en fantastisk säsong på lån från Chelsea. Wolverhampton å andra sidan börjar komma igång, började bra, fick inte med sig resultaten, har kommit igång nu. Vad ser du för matchbild som gör att du tror på krysset så hårt? Jag känner ju att Crystal Palace, de har inga problem med att spela cyniskt. Kanske oavsett motstånd. Och jag menar, Wolverhamptons styrka tycker jag fortfarande ligger i omställning spelet, och det har de sedan tidigare managers nu då. Så jag tror att Crystal Palace förstår det och kommer ligga hyfsat lågt och inte släppa på de ytorna och ligga tungt och spela som de gör. Och därför så tror jag att det kan bli ganska snålt. Men skulle det bli så att Crystal Palace flyttar upp för att man tycker att man är i bra form nu, då kan man bli straffade. Men jag tror att de är så pass trygga i att spela den ganska destruktiva fotbollen. Så jag tror att det kan bli snålt. Patrick Vieira, ny tränare i Crystal Palace. Vad har du att säga om hans inledning i klubben? Nej, men jag tycker att många var skeptiska inför säsongen. Hodgson lämnade, hade liksom satt sin prägel på laget. Man hade typ 11 utgående kontrakt och tagit in nya spelare. Vissa på lån, vissa permanent. Men jag tycker än så länge fantastisk start. Många var väldigt skeptiska och många har till och med tippat Palace att åka ut. Så jag är väldigt imponerad än så länge. Sen får vi se hur långt det leder. Det är första jobbet på den här nivån. Så intressant tränarkarriär att följa. Ja, verkligen. Spännande match alltså på Selhurst Park. Men nu tar vi oss väl till smällkaramellen den här omgången. Och det är ju såklart Manchester Derbyt på Old Trafford. Och Dennis, du är ju visserligen City-supporter. Men jag antar att det inte var särskilt svårt att fylla i det här resultatet. Både och, ska jag säga. Jag tycker att Uniteds problem, alltså det är ingen hemlighet vart det är, problemet är just nu i mittförsvaret och kanske att det spiller över lite grann ut på Shaw på kanten också. Men om man tittar på City, vad vårt problem är någonstans, är just att vi har ju ingen spets centralt i anfallet. Så vi har inte så många som kan utsätta för så stora problem just där. Mm. Och såra framförallt Maguire. Så fan, alla kan såra här med Maguire. Jag ska vara väldigt tydlig med att säga. Jo, men vi måste i alla fall ta oss in på mitten för att vi ska göra det. Annars är vi där brett. Men det jag undrar lite grann, Fabian, liksom, vilken matchplan kommer United välja nu? För att mot Liverpool så var det ändå så där att man skulle inte vara backa hem och vara cyniska och liksom hantera Salah. Utan man på hemmaplan ska man liksom föra och så. Jag menar, vilken matchplan tror du han vågar ta i den här matchen? För det kommer ju avgöra lite grann om vilken chans vi får att straffa. Är det stort eller att det blir väldigt snålt? Ja, absolut. Om vi tar matchen mot Spurs så tycker jag att United, man får en reaktion och vi gör en väldigt bra insats. Liksom vi spelar med en femback, men vi spelar väldigt aggressivt och väldigt högt upp med den fembacken. Startar likadant mot Atalanta igår, ser inte bra ut. Varann blir skadad. Jag själv har tippat 2-1 på, 1-2 på den här matchen och vi kommer komma till min trippel, men om jag hade fått tippa efter varandra skada, så känslan där Paul Scholes sa igår i BT-studion, det kan bli både 3-4-5 mål. Alltså känslan är likadant, för United kan inte försvara med fyrback just nu. Men annars så är det ju faktiskt som så att ni har United under Ole Gunnar Solskjaer har haft det ganska lätt för City ändå om man jämför med övriga topplag. Mm. Och sen då så brukar det vara ganska målsnålt de här lagen emellan. Tror vi på en målsnål tillställning eller mittbacksproblemen leder kanske till större siffror den här gången? Alltså tidigare så hade jag gissat på målstol, men som vårt försvarsspel, framförallt vänsterkanten med Harry Maguire och Luke Shaw som har en av de värsta bakfyllerna efter ett mästerskap jag någonsin har sett, så inte alls en bra känsla på det sättet. Sen ska komma ihåg, Dennis här har sagt liksom att vi har tagit och betalat överpris för massa av deras spelare för att vi tog Ronaldo. City och blev nollade i 38% av sina matcher i år, så hade man inte behövt en Ronaldo. Det är där problematiken ligger på City, att man saknar den spelartypen. Och vi såg igår mot Atalanta att vi kan vara hur dåliga som helst, men har man Ronaldo så kan det fortfarande hända någonting. Och det är där som på något sätt talar för att möjligheten finns att vi ska kunna få något den här matchen. Ja, och sen också tror jag, som sagt, på vilken spelstil ni väljer. För att varje gång ni har mött oss så har ni backat hem extremt. Mm. Och liksom, tack vare Peps överlägsenhet och hur alla ser på honom, så har man tyckt att det har varit okej, även när ni har spelat hemma. Oh. Så gör man det ändå, men då kommer ni ändå ha en väldigt bra chans. Som sagt, för att vi får ju slita enormt för att få första målet. Mm. Sen om vi får det första och de andra måste anfalla, ja, men då blir vi ett annat lag. Så om de bara spelar cyniskt och backar hem och gör det tungt för oss, ja, men då varje gång Grealish kommer upp på kanten så man vet att han har ju nästan inget alternativ inuti banan. Han måste göra sin gubbe. Då kan man dubbla, kanske trippla till och med på honom, och så tar man slut på anfallet där. Så ja, men det är ju, jag tror att matchplanen avgör väldigt mycket. Och som sagt att vi inte har någon striker.
Och som svar på kring Ronaldo, ja visst, vi behöver en spelare centralt som Ronaldo. Men sen var inte det, han var inte mitt första ansvar på grund av just hans ovilja till pressspelet som är så viktigt för City. Du snackar. Jag är så trött på det där snacket. Alltså det är United-supportrar som hävdar att vi bestämt blir ett sämre lag med Ronaldo för att han inte pressar. Alltså vart hade vi varit utan Ronaldo den här säsongen? Målen i ligan, han har gjort 5 mål i Champions League. Och alla avgörande för poängen. Vi hade åkt ut Champions League om det inte vore för honom längre. Så jag köper inte. Jag tycker det är respektlöst mot världens bästa målskytt genom tiderna. Och han är fortfarande på en nivå så att det går att argumentera för att han är en av de absolut bästa fotbollsspelarna i världen. Sen ska det sägas med City också. Folk kastar skit på United med all rätta. City pratas om som ett av världens absolut bästa lag. Och Pep har fått oändliga medel för att bygga det här laget under lång tid. De är 3 poäng före United. Vinner vi på lördag så har vi samma poäng som det krisande United som ska sparka sin tränare mot allsmäktiga Manchester City. Det gäller ändå lite perspektiv hur att det andra laget också borde kritiseras lite. Och just sparka tränare då, om det blir en ny stor förlust här i ett toppmöte. Vi har ju alla Liverpool-mötet färskt i minne. Sen väntar ett landslagsuppehåll efter det här derbyt. Ryker norrmannen då? Alltså, jag har ju trott det, men samtidigt landar jag nu. Conte klar för Tottenham som var mitt första val. Vem är tillgänglig? Ska vi liksom gå stenhårt på en Ten Hag och försöka lösa honom från sitt kontrakt i Ajax? Vad det nu skulle kosta, ska man gå för en Graham Potter som blir hyllad av Jürgen Klopp i helgen som har en tydlig spelidé och spränga banken för att ta ut honom från sitt 6-årskontrakt i Brighton? Eller ska man köra en interim till säsongslut? Jag vet faktiskt inte. Och jag har slutat lita att Manchester Uniteds ledning tar rationella beslut för länge sedan. För det är hopplöst. Så nej, jag tror 0-5 så får han nog sparka. Men en 1-3-förlust så tror jag han sitter kvar. Tyvärr. Men jag är så nyfiken på varför du tror att Conte hade gjort det, varit rätt val för United långsiktigt. Är det den typen av fotboll du vill att ni ska bygga långsiktigt? Eller är det bara att han råkar vara ledig och han har vunnit ligan, en topptränare? Men långsiktigt för ditt United, är det verkligen en tränare som ni ska bygga på? Ja, det tycker jag absolut. Alltså vi har en serievinnare i Conte som har 3 ligatitlar med Juventus. Han har 1 med Inter och 1 med Chelsea. Vart han än är så har han vunnit titlar och gjort ganska mediokra lag till bäst i sitt land. Vi pratar väldigt mycket om Uniteds DNA, att man liksom vill bygga långsiktigt. Men vad är långsiktigt idag? Vad är Uniteds DNA idag 2021? Vi måste gå vidare från den här romantiska tanken att vi ska ha en tränare i 25 år och United måste börja vinna titlar. Det har gått snart 9 år sedan vi senast vann en respektabel titel och det är inte värdigt, speciellt inte när vi samtidigt är den klubben som spenderar typ mest i hela världen. Då jag skiter helt ärligt i långsiktigt. Jag vill vinna titlar. Ja, hårda ord där från Harry Alkemo. Vi tar oss vidare på din trippel. Där vi har noterat att du tror på Potters Brighton som möter, vem är det som tränar Newcastle här framåt helgen tror du? Ja, nej, men kom ut väldigt starka källor och Unai Emery fick även fråga om det här i gårdagen efter matchen. Men nu kommer rapporter idag när vi spelar in där på onsdagen att det inte är aktuellt. Så väldigt ovisst. Det känns som att man har gått väldigt hårt för Unai Emery och tror att det skulle kunna vara en bra, för jag tycker han har bevisat till Villarreal och han vill nog även ha upprättelse för debaclet i Arsenal. Jag tror han har en enorm revanschlust på just engelsk media och engelska folket överlag. Så det skulle vara väldigt bra namn för honom. Men Brighton, jag tycker de ser jättebra ut. Graham Potter går från klarhet till klarhet. Och det känns verkligen som att han är redo för ett större uppdrag. Sen om det är Manchester United som ska slåss om de största titlarna eller ett Arsenal Spurs, den storleken snarare, det låter jag vara osagt. Men jag tycker de ser jättebra ut. Jag tycker de visar i lördags, ligger under med 2-0 mot Liverpool. Nära 3-0 var och sen slutade med att man är en millimeter ifrån att göra 3-2 själva på Anfield. Det är sanslöst imponerande. Och Newcastle då, om vi stannar kvar vid dem, börjar inte bli lite stressande och bråttom att få in ett etablerat tränarnamn? För sen måste du också spenderas pengar när januarifönstret öppnar. För det har kommit in mycket pengar och då ökar ju givetvis kraven. Vad tror du kring Newcastles existens här i Premier League? 22. Det är ju en jäkligt svår situation för dem här nu, för det är ju spelarna i sig också som förstår ju då att det är en satsning på gång och det här är marginalspelare som knappt håller sig kvar i ligan och de vet att de inte är namn för, väldigt få där är namn för framtiden och så ska de få in en ny tränare som ska bygga nytt lag. Det är jäkla svårt, det blir en svår period här. Ska de då liksom få upp det här till en laganda och krigas, för de är ju illa ute nu, de måste kriga nu liksom och börja dra in de här poängen. Alltså det krävs ju en 2-3 riktigt bra nyförvärv tror jag som då är en del av framtiden här för att det ska liksom vända. Så
Det kan bli en stökig period här, så jag tror också att det är Brighton är ett bra spel såklart. Ja, känslan är verkligen att Brighton med all rätt är favoriter i den här matchen. Den sista matchen på din kupong då, Fabian, det är Arsenal mot Watford. Du har ju varit kritisk genom åren mot just Arsenal, men nu kanske det har vänt. Vill inte skrika att det har vänt än. Eller, alltså, det har ju vänt från att ha 0-11 i målskillnad och 0 poäng efter 3 matcher. Det kan vi väl vara rörande överens om. Men jag tycker det ser väldigt bra ut. Jag tycker att det var lätt att sitta och håna att man spenderar 50 miljoner pund för Ben White och 30 för Ramsdale samtidigt som man släppte Martinez för 12 månader innan. Men de har ändå stabiliserat det där försvaret som har varit ett superproblem under lång tid. Man har gått över till ett mer rakare 4-4-2 med både Lacazette och Aubameyang. Smith Rowe tycker jag går från klarhet till klarhet. Den framtida världsstjärna. Mm. Så, nej, men jag tycker Arsenal ser mycket bättre ut. Det känns som att Arteta har börjat ge upp den här, alltså den här frenetiska besattheten av att ha bollen hela tiden, likt kanske Pep. Att han ville vara Pep och börja liksom gå sin egen väg lite. Vilket, ja, men jag tycker det ser väldigt intressant ut för Arsenal. Eller väldigt intressant. Nu hör jag där, sänkta förväntningar, det ser bättre ut. Mm. Ja, men det är ju frustrerande, men jag tror ju också att det här är ju ett ungt lag fortfarande, och vad vi kunde se tidigare, så de saknar också lite ryggrad i det här laget, men ett lag med unga spelare som får medgång, vilket som man fick efter Burnley och Norwich, man fick ju väldigt två tacksamma matcher där och blev liksom stolpe in, man studsade in och fick 2 segrar, kunde bygga vidare på det. Så jag tror att så länge som det går bra för dem så är det bra. Men jag tror att så fort det blir problem här nu så undrar jag liksom hur lätt det är för dem att ta sig upp igen. Det är väl det som är, tror jag, risken för dem. Ska jag även säga att vi var inne, vad heter det, att Thomas Partey har spelat flera matcher i rad och är skadefri. Är totalt förstörd säsong förra året på grund av skador. Så, med stabilitet på högerbacken också. Ja, nej, men absolut. Jag tycker de bör få in liksom spelare som ger ryggraden. Även om det inte är när man romantiserar om Vieira, de här liksom asen på plan som skriker åt folk. Men fotbollen ser annorlunda ut idag. Jag tycker man bör se en tendens i ryggrad och ett lag som kan kallas ett lag i Arsenal. Ja. Fabian Strippel ger 4,18 gånger pengarna. Och skulle den sitta, då tar du ju in på listan, Fabian. Men det är fan där jag saknar ditt namn över just tripplar. Ja. Du skulle inte ta in topp 3, vilket ju på något sätt är fyllt med en pallplats. Mm. Men topp 10, du får börja där helt enkelt. Ja, men det är sanslöst dåligt. Jag har varit här, det är nog 56 gången jag är här. Att jag uppenbarligen inte har satt en enda trippel. Det är ett underbetyg av Guds nåde. Så vi jobbar. Ja, men bättre chans då kanske på kupongrensaren. Den är också ganska fekt spelad, om man får uttrycka sig så. Mm. Men du tror ju här nu på Contes Tottenham som åker alltså till Goodison Park. Det blir en Conte-effekt helt enkelt. Ja, jag la ju det här spelet när jag trodde. Jag tänkte att jag var genialiskt att oddset skulle vara högt, för att Nuno var ju tränare när jag la det här oddset och tänkte Conte kommer in så kommer bjuda på odds, och sen så sjunker det ner. Så det är ett litet antiklimax, men jag tycker Everton är jättesvaga. Jeremina saknas försvaret, Calvert-Lewin saknas i anfallet och man släpper in mål med hela tiden. Det är väldigt olikt ett Rafa Benitez-lag. Så jag tror på en reaktion. Får in en av världens bästa tränare och Kane och Son, ny tändning. Så ja. Jävligt snabb reaktion och sånt, för de har inte skott på mål på 2 matcher och tror helt plötsligt att de ska vinna borta direkt. Ja, jag tycker att det är en chansning. Det brukar kupongrensare vara. Nej, det tycker jag inte. Kupongrensare ska ju vara någonting som gör att du slår de andra i resultattipset. Någonting som de andra inte vet. Men det ska ändå vara någonting som du är säker på. Ja, annars tappar ju du de där poängen. Nej, men jag är helt säker på att de vinner. Ja. Ja. Vad tror ni att Conte kommer förändra då? Vad blir den stora skillnaden mot Nonos Tottenham? Jag tycker att det är en fantastisk värvning för Tottenham, och man får någon som olikt Ole Gunnar då. Han har en total klarhet i hur han vill spela fotboll. Man ser vad han gjorde i Inter. Han värvar in alltså mediokra, kan man säga, rollspelare från andra lag som inte kostar så mycket, för han vet exakt vad han ska ha dem till och hur de ska agera, och så vinner man ligan. Och nu får han in dem, han vet hur han vill göra det här. Spurs har en jättefin backuppsättning tycker jag. Både i mitten och på kanterna, och där kan han börja bygga då sitt lag. Bra mittbackar. Ja, men backuppsättningen i helhet, jag tycker att den är ändå deras starkare. Eric Dier. Han kan man hålla på ganska mycket ställen. Romero finns ju där. Absolut. Men alltså, med styrning tror jag att han har väldigt mycket alternativ. Han har Sanchez som är en bra, tycker jag, en duellspelare också.
Men du tycker inte med? Ja, men jag reagerar mest att Eric Dier startade mittback, att du säger att de har bra mittbackar. Ja, men det ska dock sägas att om vi pratar att Uniteds trupp är felbyggd för att ta in Conte, så är Spurs perfekt byggd för att ta in Conte. De har tre mittbackar som kanske inte är bra, men som kan spela fotboll. Sen har man även Reguilón och Emerson Royal som har kommit in från Barcelona som är wingbacks. Mm. Och det är där som har varit lite förvånande med Nuno, att han har spelat en femback i Wolves. Sen går han över till Spurs och börjar spela fyrback helt plötsligt. Så det känns. Så Harry Kane, man vet vilken utveckling Lukaku hade under Conte Inter. Så om Harry Kane kan få den utvecklingen tillsammans med Son, så jag tror det kan bli hyperintressant. Ja, men väldigt lätt. Första 10 matcherna är otroliga, ska också nämnas. Mm. 3-5-2 där, och då är det ganska naturligt för Kane att ligga lite bakom också. Så då blir inte det ett problem när han ligger i en trea längst fram och ingen spets alls. Nej. Då är det ett problem. Mm. Så nej, men jag tror att det här är precis det de behöver. Och att många ser det som ett problem att det är 18 månader bara på kontrakt tycker jag också är fantastiskt från båda håll. Spurs har ju nu kickat några tränare. Du ser ju, du sitter ju och argumenterar för mitt spel här. Ja, men inte på 4 dagar. Ja, det kom ut rapporter igår att han drog upp 11 mot 11 och spelade 3-5-2 båda lagen på träning. Ja, de har lärt sig det här nu. Erkänt skicklig på att motivera sina spelare. Absolut. Och det om något behöver väl Harry Kane. Dennis, du har ju också en kupongrensare och du tror ju på att West Ham nyper poäng av Liverpool, som alltså då ska tappa poäng i 2 raka matcher. Alltså det är ju tidigare kanske en överraskning, men att West Ham ska ta poäng hemma mot Liverpool, det är ju en tuff match för Liverpool. Och jag tycker inte heller att man har ett försvar som fungerar. Jag tycker inte Van Dijk framförallt har samma positiva kontroll och påverkan på resten av gänget i försvarsbacklinjen. Och även i sig själv också tycker jag att hans eget kroppsspråk, det är inte riktigt som det var för 2 år sedan. Jag vet inte riktigt om jag håller med dig, Dennis. Så en som definitivt inte lär göra det är ju LFC-poddens sektledare Robin Bylund. Varmt välkommen till Highscore. Stort tack. Alltid en ära att få den introduktionen, Jesper. Ja. Värm och hjärtat. Ja, 2-2 senast mot Brighton, och nu menar alltså Dennis på att ni ska tappa poäng på nytt mot West Ham. Vad har du att säga om det? Mm. Nej, men jag förstår att Dennis hoppas på det. Hans eget lag åkte ur sin egen favoritcup mot West Ham. De kan inte göra mål hemma mot Crystal Palace. Så det är väl ett bra läge att lägga över problemen i Liverpools knä istället och då sikta in sig på en mittback som har varit skadad ett år och därmed inte ser ut som världens bästa mittback efter 10 omgångar. Det är så de jobbar, City-fansen. Ja. Men bortsett från poängtappet senast då, så måste väl känslan vara ganska så bra i Liverpool-led? Ja, men absolut. Den var väl än bättre i typ 40:e minuten där förra omgången när vi är på väg mot 3-0 och City ligger under och Chelsea har fortfarande 0-0 och allting. Så det blir lite antiklimax från vart vi kommer där till slut. Men det är klart, hade man fått det här tabelläget inför säsongen där man framförallt, i alla fall jag, såg City som den absolut stora guldhotet, eller jag trodde till och med de skulle vara en bit före Liverpool, så tycker jag det är ett väldigt acceptabelt tabelläge att jobba med. Hur stressande är det att Chelsea har fått den här starten och ser så otroligt stabila ut trots en del skadebekymmer? Alltså problemet är ju framförallt att man ser ju inte hur de ska släppa in mål. Alltså det känns ju absolut som att det skulle kunna vara matcher där det blir lite problematiskt för dem att själva sticka iväg, och de bör väl inte kunna ha mittbackar och ytterbackar som gör 3-4 mål till var varannan jävla vecka. Men hur de ska släppa in mål känns svårt att föreställa sig just nu. Ni var inne på Burnley till Fabian tog fram 2,80, alltså det känns ju till 28 gånger pengarna att nu flytta den decimalen egentligen för att de ska ha mål på Chelsea. Mm. West Ham då, som väntar här till helgen, är det den bästa utmanaren till topp 4? Och då tänker jag främst då till Manchester United som har beslag om fjärdeplatsen just nu. Jag tror inte det är över 38 omgångar. Jag tror att ett Conte-inspirerat Spurs mycket väl kommer kunna få upp tempo, fart och poängplockning. De har ett ganska bra schema framför sig också. Så med tiden lär de kunna äta ikapp ganska mycket. Jag tror alltså West Ham är jätteimponerande. Gör det fint i Europa League också.
Men att de ska orka med truppmaterialet de har, det, nej, inte topp fyra, men de etablerar ju sig där och tog en Europa League-plats förra säsongen och kommer fortsätta vara uppe i toppen. Mm. Om vi tar oss till din trippel så har ju du också med Everton Spurs på kupongen. Men du tror inte på någon konteffekt här, utan det blir delad poäng på Goodison. Ja, men precis. Alltså, Everton är också ett lag i kris efter framförallt två riktigt svaga insatser. Börjar ju faktiskt ganska bra med att plocka poäng åtminstone. Och jag tror väl det kan bli lite ställningskrig. Rafa Conte, mycket som säkert var lite nytt i Spurs som både kommer ge effekt offensivt. Och så får vi väl se om han sätter det för sig. Jag tror inte de kan få full ordning på det redan här, utan kan väl också känna att båda lagen skulle vara ganska nöjda med ett kryss som en ganska behaglig start för Conte, och Everton måste ju bryta sin förlustsvit här. Du har ju också med nykomlingsmötet Brentford-Norwich på kupongen. Brentford som är kanske en liten formsvacka, men här studsar man tillbaka och tvålar dit Norwich som har hopplöst tufft. Ja, alltså är det något lag du vill se liksom på spelprogrammet när du känner att du behöver få lite fart på maskineriet igen, så är det väl Norwich. Så Brentford har väl alla möjligheter här att få lite av den utdelning de inte har fått men ibland förtjänat i vissa matcher. Bland annat mot just Chelsea, om vi pratar lag som lyckas hålla nollan alldeles för mycket. Men Brentford kommer vinna den ganska enkelt, tror jag. Vad tror ni i studion? Norwich, är det den sämsta nykomlingen någonsin i Premier League? Alltså, jag tycker det är så tråkigt. Jag tycker, alltså, de har ju visat andra gången de beter sig på samma sätt. De värvar ingenting, satsar ingenting. Och man visar uppifrån att det är okej att åka ner. Vi kör vidare med samma gäng. Och jag tror att den mentaliteten, den sätter sig på spelarna också. Mm. Att de accepterar att vara dåliga. Jag vet inte. Alltså, man har ju fått så här, man har blivit bortskämd med bra nykomlingar nu. Alltså, vi har Leeds som det senaste exempel, vi har Wolverhampton innan där som liksom kommer upp och spelar sin fotboll och verkligen har en spelidé. Norwich, ja, de är uppenbarligen possession, underhållande lag i Championship, men håller ju inte här. Farke ryktas få dojan snart, så torskar de i helgen. Så tror jag att vi kan ha en ny Norwich-tränare efter uppehållet. Så nej, fan, det är bara jävligt deppigt. Men samtidigt, som du är inne på, Brentford, de hyllas till höger och vänster. Kollar man poängskörden, det är inte jättelångt ner. Man gör en väldigt svag match mot Burnley förra veckan när man blev mosad av Burnley. Vilket jag aldrig trodde jag skulle säga om Burnley någonsin. Men hur bra är man egentligen? Det är de här matcherna. Man spelar 3-3 mot Liverpool. Man borde ha vunnit mot Chelsea. Men sen kommer de här bottennappen. Hur bra är man egentligen? De måste börja vinna de här matcherna. Annars börjar det bli kort nedåt. Mm. Jag tror också att det är ju, alltså, när de möter Liverpool, City och såna här lag, och då kan de gå in med mycket styrka och kraft. Mm. Men här fick man ju möta ett lag som verkligen är själva sådana primitiv kraft. Och det var liksom kraft mot kraft. Och där lyckades de inte. Satte Burnley emot lite grann. Mm. Så det var ju... Jag vet inte om det var skönt att se. Det är ingen som gillar Burnley, men de fick stopp på honom i alla fall. Ja, som ni hör, oerhört viktiga poäng på spel där i mötet Brentford-Norwich. Nu tar vi oss till Robins tredje match på kupongen, och den har vi redan pratat om en hel del. Men det ska bli intressant att höra din take på det hela. Manchester-derbyt, du tror på blå seger här. 3-1 till City borta mot United. Ja, det var intressant att höra Dennis fråga Fabian innan vilken matchplan han trodde att Ole Gunnar skulle komma med, som om det fanns ett drös av alternativ och massa fiffiga idéer från norrmannen. Han kommer ju få ett Ronaldo-mål som räddar upp lite, men försvaret kommer ju blottas totalt. Nu har City gått mållösa, visserligen då en Champions League-match samma kväll som vi spelar in detta, där de kanske kan få lite fart på maskineriet, men de kommer ju explodera mot United, kommer få utdelning offensivt. Där är så otroligt mycket ytor att hitta i det där försvaret, så de kommer göra alltså minst tre mål, men sen som sagt så finns det säkert ett Ronaldo-mål i United-lägret, men någon vidare jämn tillställning lär det inte bli på Old Trafford. Men jag antar att du hoppas på United-seger här, då blir det väl dubbel lycka. Norrmannen Ole Gunnar Solskjær blir kvar och City tappar i toppen mot Liverpool. Absolut. Och numera så är det ju till och med så att Fabian blir lite ledsen när United vinner. Så det är liksom det är trippel lycka till och med. Så vi får ut maximalt om så skulle vara fallet. Men
Nej, jag ger inte det särskilt mycket. Jag vet inte vad de boostar upp oddset till på United-seger. Men nej, det här kommer tyvärr City att vinna ganska lätt. Ja, vi får se. Trippen i alla fall som du har gett oss här precis ger hela 9,35 gånger pengarna. Och sitter den, då tar du in på första plats här på vår trippellista. Ja. Ja, men man jobbar lite aggressivare än Fabians vad var det, fyra gånger pengarna. Så lite deppigt ut faktiskt. Du ligger väl på topplistan över den trippen med lägst odds i high scores historia. Så ska vi lugna ner oss? Det var innan jag lärde mig reglerna, Fabian. Ska jag säga. Vi tar oss till kupongrensaren. Den matchen har vi också pratat om, men du tror på ett annat resultat. Du tror att det blir kryss på Amex Stadium. Brighton, ja, Newcastle alltså. Jag trodde aldrig jag skulle säga att jag hoppades på Newcastle efter senaste veckornas förehavande i den jävla föreningen. Men lite trött på Brightons skriverier och hur jävla upphypade de blev när de kom och stal poäng av oss. Så det här är mest ett lyckoförsök till att få ner Graham Potter på jorden lite här. Och jag tycker de har växlat lite insats och ibland gör de det helt fantastiskt för att sen inte helt svara upp. De hade väl bland annat ett 0-0-kryss mot just nämna Norwich från tidigare till exempel. Så de får ju inte alltid det att stämma heller när det läggs lite mer ansvar på deras axlar. Så jag tror vi kan få plocka ut en 4-0-5 där. Det är fint odds tycker jag på det krysset. Ja, jag håller faktiskt med om det. Och Newcastle brukar kunna ställa till det när man absolut inte tror på dem. Alltid intressant att höra dina tankar, Robin. Och vi håller såklart, i alla fall jag, en extra tumme för ditt kära Liverpool här framöver. Gör vi verkligen inte. Ja, det är bra. Varför gör du det? Ja. En i studion måste vi göra, tänker jag. Måste vi vara gästvänliga här. Nu färgerna kommer fram här. Ja, jag är jäkla glad ut där. Det där måste bort alltså. Ja, tack så jättemycket Robin. På återseende säger vi. Tack själva, jag. Absolut. Ha det fint så länge. Samma. Då tycker jag att vi tittar på kupongen i sin helhet. Det är ju nämligen två matcher som vi inte har pratat om. Och vi kan väl börja med den första matchen i den här omgången, vilket är Southampton-Aston Villa. Och där är ni ju helt överens om hur det här ska sluta. 1-1. Det är fan inte ofta vi är överens, så skönt att vi kan... Här får gärna se. Ja. Och här är det ju en tränare, Dean Smith, i Aston Villa som börjar bli pressad. Det pratas om att Aston Villa som har satsat mycket pengar efter Grealish-försäljningen men som inte riktigt har fått resultat. Förlust här och han kan vara borta. Jag tror att det är lite hårt, men de har ju släppt in 10 på senaste 3 och levererar kanske inte så som man hade hoppats på. Men jag undrar, det är lite hårt. Jag tycker att han måste ändå få lite tid med många nya spelare. Alltså jag köper... Alltså... Jag håller på ett lag som har Solskär. Alla måste få tid om man jämför. Men sen de slog United på Old Trafford så har det sett väldigt dåligt ut. De nya spelarna har inte kommit in riktigt. Och det har varit mycket skadlig om Bailey har inte kommit in på grund av skador. Men de har satsat väldigt mycket pengar. Det är en historisk satsning för att vara som Villa. Och det måste börja ge frukt för snart man också. Det är inte långt ner och man måste börja ta poängen. För deras målsättning var ju Europa inför den här säsongen. Och där är man ju väldigt långt ifrån. Danny Ings saknades i det senaste mötet. Vi får se om han är tillbaka här och sänker sin gamla klubb. Den andra matchen som vi inte har pratat om är ju Leeds-Leicester. Och just Leicester, det är ju ett lag vi sällan pratar om i de här sammanhangen. Varför pratar ingen om Leicester? Det är ett jättebra lag tycker jag, bra tränare. Men jag tycker det känns som att Brendan Rodgers trampar lite vatten där borta nu. Jag tycker inte de har fått igång energin och kommit in i den här säsongen rätt. Och då undrar man ju liksom, är det dags för honom att kanske ta ett steg här nu och in med ny röst? För att det är ju ganska liknande trupp som hela tiden jobbar vidare med. Så ja, lite oroväckande tycker jag utveckling på dem. Men samtidigt nu möter de ju Leeds. Där alla har liksom synat Leeds från första säsongen nu och de har det tungt. Alltså. Ja, alltså, hittills går det väl att argumentera att det är säsongens flopp. Sen ska det säga att Patrick Bamford har knappt spelat någonting, kommer igång. Rafinha har börjat kommit igång med målproduktionen. Så det finns ju spelare som ska kunna göra det. Daniel James för 30 miljoner pund, som det ser ut just nu, årets sämsta värvning. Vilket inte förvånar oss sina supporter. Alltså. Ja. Ja. Gå inte dit nu. Nej, men Leicester usla defensivt, men samtidigt vi har alla landat i att man vinner den här matchen och det är nog mer på att Leeds är dåliga och mycket skador kontra att Leicester är bra, för de har Daka, de har Vardy, de har Iheanacho, så de har väldigt mycket firepower där offensivt som ska kunna straffa Leeds med mycket skador i backlinjen. En målrik och underhållande match tror alltså panelen på. Vi kan väl titta på topplistan, kupongtopplistan.
för våra gäster som har varit i studion. Och där ser vi ju att Jimmy Jonevret är i fortsatt topp med sina 46 poäng. Hela 10 poäng före Gusten Dahlin. Och det här är ju, som vi konstaterat tidigare, ett svårslaget rekord. Jag tror att vi kan spela in så här en loop att det där går in så här för förprogrammerat när vi spelar in Betsson Highscore om så här 30 år. Att Jimmy Jonevret liksom 10 poäng före Gusten Dahlin. Så är det ju. Jag ser inte Dennis på den här listan. Det där jag reagerar mest på. Men du ser mig ju alltid på rensarlistan där jag leder. Ja, men nu pratar vi om den här. Ja, ja, ja. Men jag vill bara säga det. Ja. Mm. Undertecknad finns i alla fall med på en tredje plats och ni där hemma kan ju givetvis också vara med och utmana. Det vore ju kul om någon hemma i sofforna skulle slå Jimmy. Då får ni givetvis skicka in det till oss. Som sagt, ett väldigt svårslaget rekord. Men gå in på resultattipset.se, registrera ett konto och dra igång med att tippa matcherna här nu redan till helgen. Jag vill passa på att tacka er för ett givande program. Tack själv. Ja, alltid lika kul att sitta i en studio tillsammans med er. Och jag vill även passa på att tacka till er tittare. Vi ses om en vecka igen.